välkomna. Idag är det tisdagen den 21.12. Kenneth, har du fått igång ljusen idag? Alla fyra. Det är ju den fjärde advent denna veckan ju, så att det är bra. Vet du, Kenneth, det är ingen självklarhet att alla firar jul tillsammans med sina nära och kära. Nej, det är det ju inte. Men nu ska vi träffa någon som jobbar på kriminalvården. Ja, för de träffar många som inte har möjlighet att fira julen tillsammans. Hej, då är det kriminalvården som står här i Kristianstad på Stora Torg. Ann Skagen heter jag och arbetar med rekrytering av personal för kriminalvården. Och Tilda Hohus heter jag och arbetar som frivårdsinspektör på frivården Kristianstad. Ja, och vi står ju här nu för att det är ju faktiskt så att kriminalvården växer så det knakar, skulle man kunna säga. Vi kommer att bygga ett nytt häkte ute på, eller ute borta från stationen. Nya rättscentrum där vi behöver massa ny personal. Och där behöver vi börja tänka till redan innan de ska ju ha utbildning och den biten också. Anstalten Kristianstad har planer på att utöka massor också. Så att då försöker vi visa vad det är vi arbetar med. Och frivården har ju också en stor del i det här. Precis, och vi jobbar ju med att verkställa straff i frihet. Så vi har mycket, ja, behöver också. Vi har både ny personal som kommer in nu och vi växer också i samband med att allt annat växer här i samhället. Ju. Så är det. Så att, och vi har ju även personer som kallar det biträdande övervakare som vi behöver rekrytera. Som är personer som gör det här biträdande övervakaruppdraget på sin fritid. Där man då har olika klienter som man har hand om som stöttar. Som är prosocial förebild. Där man hjälper och finns till och vägleder. De här personerna då, de här klienterna som en kontaktperson kan man säga, som man har kontakt med. Och så utöver anstaltsdelen, häktesdelen och frivårdsdelen så har vi också nationella transportenheten och de kommer också växa och behöva personal framöver. Och hur är det då att arbeta med intagna och med människor som har fått en dom och därmed är i vår verksamhet? Jag skulle säga att det är ett av de bästa jobben jag har haft. Man känner att man gör nytta för en annan människa. Det finns tuffa dagar för att det är tuffa dagar för de som är intagna hos oss. Och då får vi vara där. Ibland får man stötta, ibland får man sätta ramarna. Men trygga och stabila människor, det är ju det vi söker och då klarar man av det. Gör man. Och sen jobbar vi relationsorienterat. Det handlar någonstans om att skapa tillit också. Vi står kvar, vi finns där. Alla andra instanser gör inte det. Och någonstans så handlar det om att kunna påverka till förändring och utveckling. Och det är enormt viktigt i vårt arbete. Så är du en sån person som kanske känner att du skulle kunna göra en insats i vår myndighet så skulle jag uppmana dig att söka dig till oss. Det hade varit jättetrevligt. Ja, jul, det firar man ju även på alla anstalt och häkten runt om i Sverige. För de som sitter där så försöker vi ju göra vad vi kan för att det är en rätt så tuff tid att sitta hos oss. Och du har jobbat ute på anstalten, va? Hur såg det ut där när vi började närma oss juletid? Jo, men vi brukar pynta, det gör vi. Adventsstakar och vi sätter upp plastgran och pyntar lite på den och ja, klär gran så att säga. Kan också vara att vi bakar inför julafton till exempel. Så det brukar vara en skön stämning faktiskt. Det brukar vara väldigt uppskattat med just ljuset och doften och sådär. Även julbord brukar det serveras ju på julafton. Även presenter brukar delas ut också, julklappar kallar alla vi det. Alla blir glada för en julklapp. Ja, så att, det brukar vara väldigt uppskattat utifrån det vi kan göra, tänker jag. Ja, det behöver kanske inte alltid bli så jättestort för att det ska liksom ändå kunna bli jul. Nej, precis. Tänker jag, faktiskt. Ja, jag tänker vi kan gå in i trailern vi har bakom oss och se hur det kan se ut i, i ett bostadsrum som vi har hos oss. Följ med! Nu är vi inne i ett uppbyggt bostadsrum
Det är en replika från Kumlaanstalten. 7 kvadratmeter stort, och det är den här typen av möblering som intagna har när de sitter liksom i ett rum hos oss. Man har sin säng, man har ett skrivbord där man kan sitta och skriva, läsa sina läxor, läsa sina brev och sådär. Och sen så har man en garderob där man lägger in sina kläder som man får av oss. En bokhylla där man kan ha böcker. En del går ju i skolan, då har de skolböckerna där, eller så har de lånat någon bok i bokbussen som kommer till anstalten eller till häktet, och det är väl mest bokvagn som går runt. Normalt sett så brukar det vara ju en toalett inne i de flesta bostadsrummen som vi har i kriminalvården. Idag bygger vi ju med toaletter inne i rummen. Det underlättar för de intagna, det underlättar för oss. Det blir lite bättre miljö. TV-skärm. TVn har jag här bakom mig, så att en TV har man. Det är rätt tufft ju. Alltså, jag tänker själv att sitta inlåst i ett sånt här rum. Sitter man då på en anstalt som är en klass 1 eller en klass 2, då är du ju inlåst 12 timmar över natten. Och har liksom dig själv. Du kan komma i kontakt med personalen, det kan du. Men annars har du bara dig själv och din egen tid och dina egna tankar att ägna dig åt. Tid för reflektion kanske. Tusen tack för att ni följde med oss in och kikade lite. Och då vill vi väl mest avsluta från kriminalvården med att önska er en riktigt god jul. En riktigt god jul. Tack snälla för att ni lyssnade. Ta hand om er allihopa. Ja, det var ju ett viktigt arbete. Tack för det. Imorgon ska vi få följa med till Kalles ojl. In i den stora ojlen. Missa inte det. Nej, verkligen inte. Missa inte det. Och vi kan ses imorgon, och kanske ljusen är tända då också. Kan vara så. Hej då! Hej då!